till en praktskräll i Svenska Cupen. Landskrona, topplag i Division 1 Södra, chockstartade mot den allsvenska serieledaren Malmö FF. Redan i den femte minuten, Alexander Tkach 1-0. Och bara 10 minuter senare, Jonathan Levi 2-0. Erik Persson passade till båda målen. I andra halvlek gjorde Persson själv 3-0. Malmö FF, fjolårsfinalist, utslagen ur Svenska Cupen med 3-1 i Skånederbyt inför 5125 åskådare.